Ja, då är dag 2. Jag har kört från Newcastle till Huddersfield. Ska träffa ett par samarbetspartner som är här i Huddersfield och opererar också utanför London, Essex tror jag det är. Ja, jag hade en liten incident i Newcastle där jag inte skulle få få ut bilen för att jag hade inte proof of ID. Och det stod ingenting på Rental Cars hemsida, i alla fall på svenska. Det stod bara kreditkort och körkort och jag tog med mig det. Och eftersom att jag har officiellt flyttat till Göteborg, innan hade jag min adress i Malmö, så jag har inte ens 3 månader. Så de fick ringa huvudkontoret på Arts och så fråga säkerhetschefen där. Och så hittade de vårt företag givetvis. Och då påstod han att jag ljög. Och så fram och tillbaks. Och så till slut så fick jag ändå bilen. Så jag är en kvart innan. Det har gått rätt bra. I alla fall. Newcastle var en bra dag. Idag hoppas jag, förutom det som hände i början av dagen, att det kommer gå smidigt och jag kommer spela in nu när jag träffar dem. Så ni kommer få se lite. Det är vad jag har att säga. Hej då. Här är jag i en HMO. Det här rummet skulle ta 65 pund. Det är en 4-bädd så det behövs inte någon licens. Det dyraste rummet vill ta 95 pund. Jag tror refurben var 33 000. Huset kostar 100 000. Och så GDV 210. Så vi får se. Spela in nästa projekt sen som vi ska in på. Här ser ni ett färdigt HMO. Jag är i communal arean här. Den är 4-bädds. Köpt för 90. Refurb 34. Generera 1400 cashflow. Så helt okej standard. Så den här, how many do you say it was? 1, 2. How many rooms? I've got it. There's 1, 2, 3. 6 rooms, but you're only going to get. You might need to do what we did with that other one and put the kitchen downstairs. Yeah. Which is, it looks fine in that other one. I think it looks good. Yeah. To then make sure that you can get 2 decent bedrooms upstairs. And 140 you say? Yeah. Yeah. He doesn't have the numbers, but this is something we can do. Maybe. Maybe flats. Who knows? Ja, så då var vi klara. Gick igenom 3 HMOs. Det känns som att det är mycket HMO de håller på med. De gör by to let. Nivån. De tyckte att det var jättehög standard. Jag var lite så. Jag tror Emil hade inte varit så impad på den nivån de hade. Men så är det. Rätt bra cashflow i alla fall på deras HMO. Så kanske man försöker, men som jag sa, vi tror inte så mycket på det. Developments, ja, de sa man måste antingen hitta själva eller så måste man komma typ med 400-500 000 pund. Så det är i så fall om vi skulle teama ihop med vår sån här committee som vi har i Göteborg med 2 andra bolag.
Men då får man se vad det är för vinst också, risken. De gjorde Newland, Newbill menar jag, inte Newland, Newbill gör de också, så det kan man också göra med dem. Eller så kan man bara investera rakt av, men det vill inte vi göra, utan vi vill investera själva, vi vill vara med i projekten själva. Så jag gillar deras struktur, de har allting i ett hus, så de har lettingsagenten, sen har de accountant, så att så du har bokföringen där, du har de som hittar hyresgästerna åt dig, sen så har de sin building team, och sedan har de har surveyors, sånt som vad blir det nu igen? Ja, jag kommer inte på ordet, och eftersom att inte jag gör retake så är det så. Det är sånt som säger värderar husen och typ vad man kan få det för och så vidare. De har det. Surveyor då. Och sen så har de vad mer hade de? Jag tror nog det var det de hade. Så de har allt det. Så om man gör business med dem så får du hela det paketet, så att de har koll på typ allt. Så att typ det går bara typ som en sån tråd, typ så. Ja, okej, du ska deklarera nu, så då går vi till det vet du nu, till finance-avdelningen då. Och ska du ha en deal, då går vi till de som sköter dealen. Ska du renovera, då skickas det till till byggarna, gruppen. Och ska du, vet du nu, köpa, sälja eller någonting med advokater, så kommer de också. Så det gillar jag. Men vi får se allt det andra. Men ja, det sammanfattar Huddersfield. Nu ska jag köra till Birmingham. För jag tror inte jag kommer orka köra hela vägen till Swansea. Kör till Birmingham, träffa vårt team i Birmingham med den här Rent to SA och ser hur de har det, och kanske prata om framtida grejer vi kanske ska göra, och kanske träffa en annan som håller på också. Så vi får se. Så nu kör jag. Jag kanske gör en till video idag om jag hinner träffa dem. Hinner inte träffa dem så blir det ingen video. Då får ni se dag 3. Så detta är dag 2 i alla fall än så länge. Ja. Så här är jag i Birmingham stan. Ännu ett billigt hotell. Huddersfield gick bra. Jag stannade i Birmingham och körde inte hela vägen till Swansea. Jag träffade vårt management team, Sean. Och sen så träffade jag en annan vän som också håller på med Rent to Service Accommodation. Ja, vi pratar om framtiden och sådana här grejer. Efter min olycka då, givetvis. Jag hade en olycka. Där jag råkade köra på en buss. För att jag trodde jag hade koll på avståndet. Jag skulle svänga, det är lite svårt när man kör här. Och jag fick lite övermod. En sak jag har lärt mig i alla fall idag. Jag hade en väldigt jobbig dag. Jag kunde knappt få bilen uthyrd för att de ville ha proof of ID. Konstigt nog. De ville ha proof of ID, så menas det att de vill ha en räkning där de senaste 3 månaderna, där det står din adress och namn. Och jag hade ju inte det,
Så han ena ville inte hyra ut den, men till slut så ringde han den högsta chefen, eller en chef, avdelningschef på Hertz, och de godkände det. Och ja, jag kom iväg till Huddersfield och sen så krockade jag i Birmingham. Och så medan jag väntade på att bärgningsbilen skulle komma så pratade vi, och de försökte skoja och sånt där bara för att jag skulle inte tänka på det. Så min rädsla var att jag skulle inte få ut en ny bil igen, och Hertz hade ju såklart inte öppet på flygplatsen. Så jag ska göra det kort, för det handlar inte om vad som skedde, men jag hade en riktigt dålig dag. Ja, så jag fick en ny bil, och det jag vill bara säga är att de här resorna som vi har gjort, jag har gjort, det har gjort så att även om det är våra business partners, affärspartners, så har det skapat relationer. Så han, Sean, i vårt management team, han körde fram och tillbaks från flygplatsen och tillbaks där bilen var, där de skulle bärga bilen. Och han bor i Wolverhampton. Han skulle bara komma in och säga hej. Så jag tog typ 3 timmar av hans tid. Han hade inte behövt göra det, för det behöver han inte. Samma sak med han andra. Så utöver att vi tjänar pengar och såna här grejer, så har det gett vänskap. Så det är vad jag tar med mig idag faktiskt. Att det är riktiga vänner man, i alla fall en del av dem är vänner man har fått i livet. Så det här vlogginlägget kanske är lite småtråkigt, men så är det. Så jag nu ska sova några timmar, och sen så ska jag iväg till Swansea och träffa John som ska visa sina projekt som vi kanske ska samarbeta med. Så resan fortsätter, men nu har jag inte någon automat, utan nu kör jag med manuell. Så nu får jag verkligen köra försiktigt. Nu kommer jag verkligen inte ha övermod. Det kände jag redan när jag körde tillbaks till bärgningsbilen. Jag körde som en riktig fegis. Så är det. Vi hörs imorgon. Ses imorgon.